Välkommen till min kanal. Jag har precis gjort en video på vad jag har packat i min resväska och nu tänkte jag göra på vad jag packar i mitt handbagage. Det kommer vara en ryggsäck. Alltså, som jag sa i förra videon så låter jag jätteförkyld för jag är supertäppt i näsan och sådär. Jag har ingen mycket tid så jag tror vi sätter igång på en gång. Så ska ni få vara med när jag packar det här för alltså, jag tycker det är jättekul att packa sånt så nu får ni vara med. Och resväskan var typ resten aldrig klar ifall ni redan har sett den. Jag har några grejer jag behöver hämta där nere och sådär. Eftersom jag är jätteförkyld så tänker jag ta med massa såna här mjuka servetter så man kan torka sig så man inte blir så jäkla röd om man använder typ vanligt papper. En liten handsprit tänker jag definitivt ta med. Vänta, väskan först kan jag ju visa. Det är Björn Borg, bara en rosa. Och så har jag hängt min lilla sköldpadda här. Jag tror jag får flytta den sen, men den är så gullig. Den var min vlogg förut också. Eller inte en vlogg riktigt, men en video. Lite en sån här jättegullig med ugglor. Dessa mediciner, det är, jag har halstabletter, Alvedon och så här magmediciner som jag har. Speciella som jag bara behöver använda ibland. Här är lite lösa ringar och örhängen och de tänker jag inte ta bort. Det gör inget att de är där, jag kan säkert använda dem någon gång. Det där lägger jag också i ytterfacket. De här lägger jag också, jag lägger en i ytterfacket och en här i. Solglasögon har jag två par, så det är därför det inte var med i resväskevideon. För självklart borde man ha med det. Så här ser de ut, från Glitter. Och sen har jag gjort det här, alltså det var bara helt svart, men jag har så här fixat det, målat och sånt. Och de här glasögonen är också från Glitter, så. Men de var helt svarta på sidorna, men jag har målat så här, jag glömde bort vad det heter, men ja, lite silver i alla fall. Så de två ska jag ta med. De lägger jag också i ytterfacket, för jag vill inte att de ska gå sönder, för det är ju liksom inte hårda skal ändå. Hård disk till, jag har filmer och sånt där. Så den tar jag med för jag vet inte hur bra internetet är. Vi kommer ha internet på hotellet men jag vet inte hur bra det är. Ett headset som bara funkar till min mobil för att jag har iPhone 7. Ett headset som funkar till datorn och det. Alltså ett vanligt som jag bara har pärlat. Mobilladdare. Jättefin, så här rosguld. Roséguld, vad det heter. Mina vanliga glasögon. Det är så här Ray-Ban, de är ljus lila rosaaktiga på insidan och typ brunsvartaktiga på utsidan. De ska jag ta med för vi ska åka på resor och kolla på saker och sånt och då tror jag faktiskt att det är bra att ha dem på sig. Därför att annars kommer jag inte se så mycket och det blir inte så jäkla kul. Videokameran såklart, jag ska vlogga idag också så den får jag nog lägga högst upp. Och så lilla videokameraväskan. Så de lägger jag nog nästan ner sist men då vet ni att jag ska ha dem. Ett headset som går på Bluetooth, ett trådlöst headset, alltså till min mobil brukar jag ha det. Om jag ska kunna ladda mobilen samtidigt så måste man ha trådlöst. Okej, alltså jag har en påse med jättemycket snacks här, så jag ska välja ut vad jag ska ha. Jag ska bara gå och hämta några grejer. Okej, så där. Vissa av sakerna som jag tar hem bagaget kommer jag ju alltså bara ha typ idag nu när jag åker till Stockholm och så. Så de ska absolut inte in, man får inte ha vätska in liksom. Men jag ska ta med den här för jag har inte ätit någonting än, så den här ska jag dricka. Protein milkshake liksom. Och en sån här, Nocco, den här har jag inte provat men jag har sett att många säger att den är god så jag vill testa den. Men de ska jag ju bara ha alltså i bilen, såklart. En jättesöt vattenflaska med minionerna. Och jag har fyllt den med äppeljuice just nu, men när jag ska åka så tänker jag ju tömma den så att den är tom. För då får man ta in den. Och då när jag är där kan man ju fylla den med... Alltså fylla över något annat från någon tråkig vattenflaska och ha med sig den här istället. Typ om man har någon dricka eller vatten eller någonting. Och ska vi se vilka snacks. Och jag ska se om jag kan lägga några i den här med minionerna. Så kan man lägga någonting här uppe i det gula facket. Det lilla tunna facket och så någonting här nere. Jag ska se vad det blir. De här björnarna tror jag att jag ska ta med i alla fall. Jag ska se om jag ska lägga i dem här på något sätt eller om jag ska ta med dem som de är. Tuggummina tar jag med som de är. Jag lägger dem bara i ytterfacket. Jag har köpt Tom och Erik cakes. Okej, så den här kex har jag typ inte ätit när jag var liten, men de brukar vara väldigt goda, så jag tycker det var kul nu när jag ändå skulle åka att ta med såna. Så jag har lagt i lite såna här, det kommer rymmas mer saker här i. Ska ge dem här lite åt sidan, så. Jag har köpt Belvita, men jag tror bara jag ska ta med en sort, men jag testar både med chokladbitar och med... Ja, vad det nu är, yoghurt och sylt. Man får ju ta med typ lite mat och sånt om det inte är för mycket vätska. Jag vet inte hur de här räknas som, men i så fall, alltså jag kommer ju bara lägga in någon så i så fall får man väl slänga bort dem om jag skulle ha kvar. Men jag kanske äter upp alla i bilen också idag och det och typ så, jag vet inte.
De är ju i såna här pack, så det är två i varje. Jag har inte smakat dem någon gång, men de ser jättegoda ut. Jag tar två, för jag tror att det är två i varje, så det blir fyra stycken. Man vill ju ändå inte lägga dem lös i väskan, även fast de är portionsförpackade, för då kommer de ju gå sönder. Den här snören ska jag ta med, men de tar jag som de är. Den här kolagodisar, alltså jag har inte smakat den här, jag köpte den bara för att den var ny, men den kan jag också ta med. Sen har jag kakor också, undrar om jag ska försöka få med lite på något sätt, jag vet inte riktigt hur. För i matlådan går det nog inte. Eller jag kanske ska flytta de här Tom och Jerry kexen till hit upp, för de är ju tunna om man lägger dem en och en. Eller kanske till och med två och två. Två och två går också, så jag gör så istället. Okej, jag lämnades inte. Så då äter jag upp den. Men här, nu har jag lagt ut två och två, så då kommer det gå att stänga ändå. Då lägger jag några kakor här istället. Alltså jag vill ändå ha med matlådan, även om den är typ tom så tänker jag ändå ta med den till Sipen. För då tänkte jag att man kan lägga i lite godis och så ha med till typ stranden om man vill det. Typ som nu är lite kakor och godis och sånt. Jag tar fyra sådana här och så kanske någon sån här vanlig då, om det ryms. Oj. Undrar om det här blir för högt. Ja, det blir det. Jag tar två med blåbär och två med vanliga ballerina. De här funderade på om jag ska ta med dem i bilen bara, men jag vet inte, jag är inte så sugen så jag tror att jag lämnar dem hemma och äter dem när jag kommer hem istället. Och de här björnarna tar jag väl med. Jag lägger ner här, eller björnarna kan jag lägga ytterpacket för de är så små, men de här lägger jag bara ner i väskan. Och samma med min lilla matlåda med kakor och kex. Klubber tycker jag är kul, jag tror jag ska ta med några av dem. Jag tycker att det är gott och roligt att äta. Det är en med cola, en med jordgubb och så jordgubbsglass och en med vanlig jordgubb då. En av varje så. Jag lägger dem i ytterfacket bara. Sen har jag min handväska och här har jag bara nycklar och börs och sånt. Den ska jag också ha med. Sen har jag min kameraväska. Här kommer jag väl också ha själva den här med vanliga kameran och sen kameran som ni är på. Och så stativet kommer jag väl lägga i... Ja, jag tror jag lägger det i handbagaget också. För det kanske jag behöver om jag ska vlogga och sådär. Så. Den här ska jag ju försöka få plats i... Ja, den här ska jag nog försöka få plats i själva ryggsäcken. Jag har för mig att man annars får ha två, men det känns jätteonödigt. Och så ska jag bara lägga ner datorn i... Nej, jag håller på att säga att jag ska lägga in den här, men det behöver jag inte alls göra. För den här har så här datorfack här inne. Men jag ska lägga ner datorn och datorladdaren. Sen är det nog inget mer. Och ska jag med min mobil såklart. Så, då ses vi i nästa video. Hej då!